där, idag så ska vi köra Bean-challenge då, va? Bean-brusel. Men vi måste ha den här för att veta vad det är för smaker. Nej, skit i smakerna. Vi måste ha den. Okej då, vi tar den då. Det går i alla fall ut på att man ska äta såna här äckliga bönor som smakar olika grejer. Ja, pretty much it. Ja, man äter äckliga bönor. Ja, om du har sån otur. Vi behöver fortfarande. Nej, nu kör vi igång här då så vi blir överstökade med den här leken. Nej, det är en av varje. Nej, men det är Stinky Socks eller Tutti Frutti. Ja, det är den. Ja, då kör vi då. 3, 2, 1. För fan vad äcklig! Den är väldigt god faktiskt. Vad klarar du? Vad skickar du? Det var sån stark smak i hela munnen. Du får ju äta mer. Nej, vad skickar du? Snurrar du? Alltså, Vad är den grön? Det är den här. Antingen snorkråka eller saftigkarom. Som den här är. Den. Den? Mm. Okej. Okay. 3, 2, 1. Nej, fy fan vad äckligt! Eller alltså den... Jag var inte alls god längre. Alltså den smakar ändå inte jätteäckligt. Den smakar såhär typ jättekonstgjort och bara... Nu är det den. Så antingen nyklippt gräs eller lime. 3, 2, 1. Jag tror jag fick gräs. Det smakar typ som det luktar inne på plantagen. Jag vet inte vad jag fick. Det smakar gott i alla fall. Jag fick gräs i alla fall. Ja, men vad heter det? För det luktar verkligen, eller det smakar som blommor luktar. Alltså typ såhär jord och grejer. Nu är det din tur. Vad fick vi? Det är baby wipes, alltså ja, vad heter det? Tvättlappar. Ja, antagligen. Eller kokosnöt. Nu kör vi. 3, 2, 1. Vad fick nog kokosnöt? Jag med. Yes! Nej, jag tror jag fick baby wipes. Lufta. Uff, fy! Helvete! Nora? Ja, det är ju antingen spia eller persika. Det här är den som är värst. Kör vi då. 3, 2, 1. Inte misslyckas med smaken av att spia. Den var god i början. Aj men gud, alltså luktar, det luktar till och med spia. Vad fan ska lukta i den för? Lukta min istället. Nej men alltså seriöst, lukta. Nej, jag vill inte lukta. Gud. Ruttet ägg, det är den här. Ruttet ägg eller smörat popcorn. Alltså varför har jag fått alla äckliga? 3, 2, 1. Men för fan! Ut då! Måste du spy? Nej, måste inte. Jag spyr aldrig. Nej, den där var riktigt, riktigt vidrig alltså. Ta lite vatten så du sköljer bort smaken från de äckliga. Alltså det luktar spia. Mm. Den har vi redan haft. Mm. Okej. Okay. Ja, det är antingen hundmat eller chokladpudding. Nej, jag får chokladpudding. Kör vi. Ja, men alltså det är helt otroligt.
Det smakar fortfarande ruttet ägg i de munnen på mig. Blå! Okej, okay, så antingen tandkräm eller berry blue, vad det nu är. Nej, mycket som är gott. Tandkräm. Ja, tandkräm. Smakar inka. Ja, vad jävligt god. Jag är för med de andra som har gått. Oh. Vi ökar spänningen här nu. Nej, jag kommer inte göra det. Jo, så nej. Vi slår den och så får vi ta två utav samma. Nej. Jo. Nej. Jo. Du kan göra. Nej. Jag tänker inte göra. Jo, det gör vi så här. Ja, men ja, det kan ta två utav. Nej. Nej. Varför inte? Det blev ju den här. En bit. Det är bara målet. Ta, nej, ta bara en bit. Gör vi så här. Nej. Kom igen. Och en vanlig grön. Nej, det är ingen vanlig grön. Är du visste? Nej, där är den vanliga. Det där är snorkråken. Ja. Ta båda. Ja, men jag tänker bara göra den här omgången så jag kan inte göra. Okej, är du med? Ja. 3, 2, 1. Jag släpper mitt tag. Vad sa du? Du fastnar i munnen. Men jag vill ha en sån här blå. Jag äter en sån här blå. Ja, tar du det. Tack för att ni har kollat. Lämna någonting här nere. Tryck på subscribe, gör vad ni vill. Så kan vi skicka dem här till er om ni vill fortsätta äta upp det. Det är okej. Hej då!